Då ska vi se. Vad har vi här då? Minustecken före en parentes. Jag kan ta bort parentesen och byta alla tecken. Så jag får A, jag byter färg här. A kvadrat minus A då plus A kvadrat. Sedan så låter jag minustecknet stå kvar och multiplicerar in en positiv 2 i parentesen. Så jag får 2A kvadrat minus 2A. Sådär. A i kvadrat plus A i kvadrat, det är 2 stycken A i kvadrat minus A. Sen det är minustecknet före parentesen. Jag tar bort parentesen, byter alla tecken. Sådär. Så jag har plus 2A kvadrat minus 2A kvadrat där. Sedan har jag då 2 stycken A minus 1A. Det blir bara ett A kvar i slutet.